Nej, vad finns det att bli liksom imponerad av? När man går ut på sitt Manhattan Hotel och vänder viken runt hörnet och ser två utslagna negel som ligger på ett varmluftsupptag. Det, jag menar, Amerika är overkligt. Det är som att kolla TV. TVn kan man kolla, kan man slå av när det blir trist. I staterna har det runt omkring i 24 timmar om dygnet. Det mest verkliga var att kolla Kalanka på TV. Som land betraktat, eller publikt sett, det är som vilket annat land som helst, bara att de lokala apisarna, de som fixar spelningarna på respektive ställe, är struligare och svårare att få fram stålarna, bryter löften oftare. Prylen kring spelningar är mindre ambitiös än vad den är i Europa. Det finns lite fler negativa sidor. Det jag tror folk drömmer om när man pratar om att åka till USA, det är ju den här glamouren att lira i staten och lira på rockklubbar, som om det skulle vara något väldigt tungt. Jag menar, vi kan säga att vi sålde CBGB en måndagkväll i regnrosk, och det är mer än de flesta svenska band har klarat av. Ha ha ha, ledsen PM, ingen nämnd, ingen glömd, ni hade bara två betalande. En sak som amerikanerna är helt suveräna på, det är ju restauranger. Alltså. Vilken fantasi, vilken idérikedom. Alltså. Se bara på den här. Den är uppbyggd som ett sönderbombat fältsjukhus i Normandie under andra världskriget. Allting finns kvar. Det är minfält, det är jeepar, det är till och med ett jättestort flygplan som står här. Allting ska vara autentiskt. Och det är... Vilken restaurang! Gitarren överhuvudtaget har några begränsningar? Ja, det har den faktiskt, för att den är ungefär så här stor och så här bred. Så den kan inte bli större än så. Och spelmässigt? Mm. Så finns det fortfarande bara sex strängar? Ja, just det, precis. Okej. Okay. Nej, men avatot så kan man ju inte lira precis vad som helst. Typ man kan inte lira en fuga, va? Med fyra stämmer fuga eller något sånt där, va? Det kan man ju inte göra. Om man vill lira med distorsion och allt det där. Nu kommer bananböjare. Klass gitarr helt enkelt. Ja, just det. En. Nu lägger du så här. Det här är faktiskt Richard Blackmores gitarr. Det här, han lånade Richard Blackmore. Det är sant, Totte. Nej, men det är det. Det är faktiskt Richard Blackmores gitarr. Okej, det vet jag ingenting mycket om, för att det är hans historia. Men till exempel, det här är en vänsterhänt gitarr, den upp och ner. Ibland så gnäller den här väldigt mycket. Så då kallar han Crybaby, vilket var namnet på Jimi Hendrix wah-pedal. Så han håller i Jimi Hendrix arv då. Eller vad fan som helst. Vad tass, vet du. Bizarrt alltså. Finns det något annat land som går bra för utomlands? Det går ganska bra för amerikansk rock i utlandet. Britney Spears. Bush, ja, just det. Bush, ja. Och så går det bra för finsk rock också. I Finland går det bra för dem. Mm. Och här är de två andra befälseleverna, Tony Roth och Björn Ulveus. Vad innebär det här att ligga i lumpen för er? Hur många engagemang har ni fått slussa nu? Ja, det rör sig om en 80 jobb ungefär, som en turné i Östafrika som vi gick miste om. Det är väl ungefär det som jag förlorat, tror jag. Varför gjorde du den där från Möre? Det kom en kille där, såg du inte honom? Jag måste hälsa på dem som har såna här prylar på axeln i rumpen. Nej, ser du? När skulle ni ha genomfört den turnén? Det skulle ha varit någon gång nu i höst. Det var ingen exakt datum. Så det betyder att svenska popgrupper, om vi nu får kalla er för en sån, är populära ända där nere? Jag vet inte om negrerna känner till oss direkt, men i alla fall så har vi fått det jobbet genom vårt engelska skivbolag.